står vi här i OC i Los Angeles och vi ska hem till en riktig ikon som jag har tjatat på för att få till den här inspelningen. Hon blev känd i Svenska Hollywoodfruar och gjorde hela 13 säsonger. Häng med nu så går vi in till Maria Montazami. Det här området, alltså dels är det så lugnt, tyst, men det är så fint. Alltså jag vill bara gå runt i det här området och kolla här på den här ingången. Det här ska bli så roligt. Wow, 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 säger jag bara. Plingar man på här tror jag. En liten kamera. Oj. Klockor ringer där inne. Kyrkan där inne. Ja, kyrkan. Yes. Nej, men, oj! Can I help you? Har du en liten kiosk här? Yes. Det här ska faktiskt egentligen vara en paj. No, poppers. No, it's gonna be nice to... No. Det är som man lägger en paj på som man gjorde förr i tiden. Aha. Men jag antar att du har ingen paj? Så nej, det har jag inte. Jag vill gärna komma in. Så. Gud vad härligt. Ja. Pratar hundar engelska? Ja. Hello. Ja, Copper har precis fyllt år 77 år. Så hon är hundhårad. Ja, eller så... hundår. Annars hade det varit bra. Maria. Hej Emily, gud vad roligt. Ja. Som jag har tjatat på dig. Ja, nu får du komma hit. Och äntligen får jag komma hit. Gud vad roligt. Yes. Didn't even care enough to be dismissive. Du är så fin. Hur länge är det ni har bott i det här huset? Vi har bott i det här huset i kanske över 25 år. And we love it. Men som i alla andra hus när man bor länge så blir det liksom wear and tear. Så till julklapp till exempel så önskade jag mig ett nytt golv. Jaha! Så jag tänkte man får passa på. Ja, när man får önska sig något. Ja! Nej, men istället för att min man ska gå och köpa en massa onödigt grejer som jag redan har. Så blir det bättre med ett golv helt enkelt. Så tänkte jag, ett golv, why not? Är det någon mat du saknar från Sverige? Det är ju väldigt länge sedan du bodde där. Jag ser alltid till att jag har snabbmakaroner hemma. Det är liksom ett måste. Och sen om ni vill titta mina perfekta 3 lådor. Det här är perfekt i 3 lådor. Här är min guldkollektion. Wow, fint. Här är min andra guldkollektion. Oj. Och här är min silver. Hur ser det ut i de andra lådorna då? Lika fin. Ja, det är det. Ja. Är du så ordningsam? Yes. Wow. Yes. Jag är otroligt ordningsam, vilket gör att livet blir mycket lättare. Ja, verkligen. Man vet vart man har saker. Och nu är inte jag den bästa att äta. Det ser ut som... Film på tv, så ni får take it with me en nypa salt. Som mukbang. Men du... Jag visste jag! Vid mikrofonen, förlåt. Gud vad jobbigt för jag. Stäng av den. Nej, stäng av den medan du äter. Ja, gud. Gud vad jobbigt. Ja. Nej, men det får du stänga av det. Vi kan vara tysta ett tag. Vi kan vara tysta ett tag. Det ser ut som Kellogg's cornflakes. Är det de? Special K. Ja, exakt. Special K i USA är dock inte samma som äter Special K i Sverige. Med sockerröd. För när jag sa till mamma, köp Special K. Det är så dyrt. Ja men köp det. Och det var osockrat. Vi är ju så vana socker i det här landet. Och det är förskräckligt. Istoppat överallt. Överallt. Och nu har jag en sån där app, det har säkert du också, som heter Yuka. Vad är det? Du, vill du se? Ja, är det en sockerapp? Ja, det här gjorde jag igår. Jag stod och åt de här kexen. Ja, då är det en app där man... Så står jag i affären och tänker, ska jag köpa dem eller ska jag köpa dem? Så tar man Yuka-appen så här och så trycker man på scan, kolla. Och så scannar du. Trycker jag här, plupp, vad står det? Bad. Vad betyder 24 av 100 tror jag? Då är alltså 24 poäng. Så tänker man, nej varför är det här bad? Och då ser man då jättemycket sodium, jättemycket socker. Och jag är inte en sån människa som går omkring. Men när man väl tänker, när man väl börjar. Så mycket socker. Och så kan man till exempel jag älskar ju jordnötter. Så du vet, det vi äter generellt. Det är ju gömt överallt. Jag tycker det är i allt. Alltså, kolla nu då. Oj! Excellent! Va? Nu blev det något du ska mer äta jordnötter. Alltså, verkligen. Jippi. Okej, 25 år, sa du det? Ni hade bott här. Och hur många år sedan är det du flyttade hit? 37. 37 år sedan. Och jag och min man har varit tillsammans i
36, Ja. För du flyttade hit, hur gammal var du då? 21, jag skulle fylla 22. Och vad tog dig hit? Att jag skulle bli rik. Var Jag har det? ju sagt allt det här på Stjärnan på slottet. Men de här kanske inte har kollat på Stjärnorna på slottet? Okej, så du skulle bli rik, du åkte hit och skulle bli rik. Och då började du jobba eller? Jag tänkte, vad ska jag göra? Du börjar jobba. Och jag är inte lat, vilket är det bästa. Ska man bli rik kan man inte vara lat. Man måste själv tillföra någonting. För jag vet nu när jag gjorde Stjärnan på slottet. Maria, du stannar bara med honom för pengar. Jag bara, nej. Jag har gjort mina egna pengar. Det är jättemånga svenskar som tror att en kvinna är med en man bara för att han är rik. Ja. Och så är det inte. Nej. Varför tror du min man är rik? På grund av dig? På grund av mig såklart. För vad gjorde han Han när kom ni väl inte med massa miljoner när vi träffades? Nej, han gjorde inte det. Nej, jag var på restaurang och sen tog han sin mäklarexamen. Var en vanlig 24-årig kille. Ja, jäklar. No problem. Ja, då flyttade du hit. Ett hus och sen ett annat och sen nu hit. Ja. Och så har ni 4 barn. 4 fantastiska, fantastiska barn. Finns inget bättre. Och jag hur- är så stolt. Hur gammal är den yngsta nu? Den yngsta är Nicolas, han är 26. Emma är 27. Hanna är 31 och Sara 34. Ja, så ingen bor hemma längre? Nej, de har flyttat för ett tag sedan. Hur känns det? Toppen! Men alla bor kvar i USA? Alla bor inom en jättekort radie. Ja. Så jag kan bara säga, kom över, vi lagar mat, ta ett glas vin. För du var ju så ung när du flyttade från Sverige. Känner du dig som amerikan eller känner du dig som svensk? Jag kan tänka mig dina barn är verkligen Jag amerikanska. är en svensk in i det hela. Det är så? Men jag är ändå, har tagit det bästa av det amerikanska och tillfört i mitt liv. Ja. Jag är ingen gapig människa som håller på, God bless you och det ena med det andra. Det är det jag är så glad med mig själv, att jag är lugn. Gud, att vara en gapig människa. I can't take it. Ja, det är ju ganska USA. Så, jag menar, att leva ett sånt liv konstant och skrika och gaffla. I can't. Du är lugn. Så det här programmet kanske ni kommer att tycka är väldigt tråkigt. Det är väldigt så monotont. Jag är Du är så otroligt lugn. monotont, men I love it. Jag älskar här, mitt liv. Är det någonting du saknar från Sverige? Ja, jag sa ju det. Makaroner, men det har jag alltid. Det är maten. Något Jag annat? saknar min familj såklart. Men min syster är ju flygvärdinna, så hon är ju här konstant. Men här har jag också svenska kompisar. Till exempel har en kompis heter Maria som kommer hit nästa helg, så ska vi baka semlor. Oj, mysigt nu när semmelsäsongerna börjar. Man kanske kan köpa det här någonstans en dag. Tänker allt finns. Verkligen Svensk inte! godis. Du ska se vad som hände igår. På förmiddagen så hade jag gått till en jättefin butik som heter Gelsen. Det är en matbutik. Och där säljer de prinsesstårta. Jag tänkte, nej, jag kan inte köpa en hel prinsesstårta till mig och Cameron. Så såg jag att de sålde bitar också. Det var det äckligaste jag ätit. Var det? Ja, och Cameron sa, Maria, köp det här aldrig igen. De har amerikaniserat en svensk prinsesstårta med deras äckliga fejkade marsipan. Struntat i sylten. Och gjort en äcklig smörkräm av det hela. Ja, nej. Så, gissa jag betalar för 2 och jag är inte snål. Alltså i kronor. Jättemycket. Alltså 400 kronor säkert. Nej, Mindre. oj, det kanske inte var så dyrt. 130 kronor. Men det var ju det Det var bara var ju kost. asbilligt, jag var dum jag är. Gud. Yes. Det var ju jättebra pris där för 2. Ja, det var ju verkligen tårtbitar. billigt. Ja, det är verkligen Oh inte my något God. billigt. Hur kunde jag tycka det var så dyrt? Ja, det var verkligen... Oj, har jag gått och blivit... Det var väl inte $130, hoppas jag. Vad är det där för gullig lite? En ginningkopp? Alltså mina favoritkoppar råkar faktiskt vara hennes. Wow! I don't know how she do it. Vadå, det är något trevligt att dricka i de där? Yes, det är liksom Vilken själva jättefin- formen. Ja. Är det du som Och håller de på här. med vad heter det, proteinpulver och grejer? Nej, det är faktiskt min son. Ja. Vill ni Jag skiter ha i något te? Kaffe? Har du det? Yes, såklart. Du, hur länge sedan var det ni spelade in? Du var med nu på Stjärnorna på slottet. För det är den senaste tv-produktionen du gjorde. Nej du, Nej. 2 till kommer av något annat kul. Men gud! Ett är... Oj, förlåt för ljudet. Nej, Jag har inte gjort det här nu på ett tag. men du vet hur man gör. Filmat här hemma. Okej, så det kommer 2 till program? Yes, ett heter Jagad, Jagad? Oj. som är en ny satsning. Robert Aschberg jagar oss. Man ska se hur länge man kan gömma sig utan
Och bli hittad. Ja. Och sen kommer ett annat som jag tyvärr inte kan säga. Nej, okej, vad 2. tråkigt. Ja. Det är som inspelat i 3. Sverige, eller? Nu ska jag inte störa. 4. Så vi vet hur många det blir. Men gud, där är tjejerna på... 6. Vad heter det? Yes, Svensk reklam. Sara är mäklare Ja. och bor i Laguna Beach med sin man. Ja. Hanna bor också i Laguna Beach och modellar och gör massor med collaborations. Ja. Och De är ju så vackra så att man my God. svimmar. Hanna alltså. har gjort modellat för ett, vad heter det, när man är med barn. Gravid. Yes, I forgot what it was called. Pink Blush är den största webbsajten när man ska köpa. Och Hanna som är så smal och spinkig är deras bästa modell just för det. Yes, hon har en kudde på magen. Hon har en kudde på magen. Så hon gör mycket sånt jobb. För de har väl inga barn, dina barn? Nej, inte än. Jag hoppas verkligen Sara kan step it up. Step it up soon. Gee, man vill ju ha något slags barnbarn innan Ja, men man... det kommer du få. Ja då. Det är så fint att ni har så mycket familjefoton överallt här. Det känns så amerikanskt att man har sådana bilder hemma. Ja. Det ser jag sällan i Jag vet Sverige. inte om ni har sett mitt hus. Nu är du ung, nu har inte du sett mitt hus när vi började spela in Hollywoodfruar. Men jag tror det var så... Det var ju modernt då för 15 år sedan. Så mycket prydnadssaker. Ja. Det är dina tassels, det har ju hållit sig. Det är liksom en grej för dig. Jag älskar tofsar, som vi då säger tassels. Tofsar tycker jag låter lite tofsigt. Igår gick jag in på en butik och vet vad jag köpte? En tassel. Yes. Nej, 8. 8 tassels. Kolla, how cool is Ja, not du this? ser. Va? Du började grejen med tassels. Yes. Du bara gillar att det är... Nej, men nu tänkte jag, nu får jag köpa de här bara för att ni skulle komma. Ja, bara för att vet, du visste ju att jag skulle fråga om en tassel. Ja, och då tänkte jag, då kan jag hänvisa till dessa så blir det ett... Men är det 15 år sedan ni började spela in? Yes. Och du gjorde 13 säsonger, du var med i alla. Yes. Hur kom det sig att du fick förfrågan till det här? Hur hittade Jag tror de det en, var liksom? kanske genom Sofia Eng som är en jätteduktig casting agent. Då sökte de svenskar i Nej, Hollywood. det var när hon frågade sin kompis och den kompisen råkade känna en kompis som kände mig. Ja, just det. Det heter ju Hollywoodfruar, för du bor ju här i OC. Yes, vilket jag är väldigt glad för. Ja, men precis, det var det jag läste. Ja. Men att du gillar mer den här delen än själva Hollywood. Yes. Du är sällan där inne, eller? Ja. Du håller dig här. Jag håller mig här och det är här jag känner mig tryggast. Jag är ju otroligt rädd för att bli mördad, rädd för att bli strypt så här när man är ute och går jätteglad. Jag är rädd att någon ska komma och ta min klocka. Jag menar, ta den hellre och stick. Jag är bara rädd att dö en onödig död så jag inte kan säga hej då till alla. Ja. Du vet, jag är väldigt... Men gör det att du håller dig hemma mycket? Eller är du fortfarande... Nej, här är ju tryggt. Du går ändå ut. Här är det ju jättetryggt. Ja. Det är otroligt fint här. Ja, du kände inte tryggheten när ni Jag kände tryggheten när jag åkte in. upp? När jag åkte in genom gaten. Yes. Då kände jag... och det är så tyst här också. Och sen så åker du ut ur gaten och åker till barnen och hälsar på. Ja. Eller, imorgon till exempel ska jag gå ner i Laguna Beach. Så ska jag träffa min dotter Hanna. Och vill ni se vad fin Hanna och Mojo är? Eftersom hon gjorde slut med sin kille efter 6 år. Här är Hanna och Mojo. Nej men sluta! Är det hennes vovve? Ja, som hon räddade. Hon och hennes pojkvän Rudy räddade från Mexiko. Wow. Han var så liten, var i en ficka och var lusig och så... säkert drogad för att och nu är han den världens finaste hund. Och här är Sara och Diego. Har de gift sig? Ja, de har gift sig i Mexiko. Och sen har jag Emma här. Oj, vad gör Emma här? Emma, Hon sa, det var när hon graduate finally från college. Hade vi kalas. Det är svårt att se. Hon är inte så mycket för att ta kort. Nej. Och här är min son Nicholas. Det var ganska ungt. Men ja, så det här räcker med de här. Nej förresten, jag har ju fler kort där borta. Men det räcker inte med familjebilder, skulle jag säga. Vill du ha en chokladboll? Jag såg någonting där gott där. Jag vet att det är en stor grej att man älskar att kolla i folks kylar. Ja, men då har jag inte hunnit sära. Nej. Är det något du alltid har där i då?
I kylskåpet? Ja. Vadå, du skäms över din kyl nu? Nej, jag skäms inte alls. Så jag får öppna den. Där. En liten snabbtitt. Nej, vänta, jag måste titta först och se om det är okej. Vad är det du kan ha där i? Nej, men jag har inget äckligt. Inget... Inget äckligt. Ja, det är lite ostökigt, men okej. Ja. Glo då. För vet du, jag ser att du har liksom lite eye patches här. På tal om beauty. Oh yes! X-slash. X-slash. Yes. Och sen så har du någon härlig... Jag tycker ju det... Yes. Det här är från Nectar. Mitt roligaste är ju att komma till USA för att köpa alla såna här roliga grejer. Ni har ju så mycket kul. Det här är ju Camerons roligt. Jag tänkte, kommer ni och vill ha en smörgås så har jag köpt här till oss. Nej men vad så fint. vi kan göra pesto och sånt. Jag tar en sån. Vad är det här då? Protein. Är det? Nej, that's a lie. Probiotic. Oj! Och den här är... Och så har vi shots. Ja, det är probiotic Ginger. shot. Ginger. Är han hälso... Nej, men jag har köpt de här till han. Låt han dricka dem. Låt han. Kolla här, en är turmeric. Trevligt. Ja, skaka till. Jajamän. Vill ni smaka? Gärna. Vilken vill du ha? Turmeric Jag vill ha eller ginger. den? Tack. Och vill du prova en sån också, Yokult. Jag tror man brukar få dem från KLM. Du vet när man har flygit. Aha. En sån är probiotic. Oj, ja, absolut. Ganska god tycker jag. Du ser, det är inget speciellt. Lagar du mycket mat? Yes, och Yes. jag lagar sån god mat. Är det du eller är det Cameron? Jag såklart. Cameron, min man, jobbar. Han är bra på mycket annat. Han jobbar, han tar ut mig på dejt. Och det räcker. Det tycker jag räcker gott och väl. Ja. Och sen Är det så någon som vill lagar du smaka? Ska jag lägga? Jag vill gärna smaka en chokladboll. Gärna med en sån med pärlsocker på. Vem var det som hade gjort den? Jag? Ja, du har gjort den. Gillar du att baka också? Nej. Hur många vill du ha? En tack. Gud, det är som att du jobbar. Du kan ju stå i luckan där ute. Du som är så här ordningsam. När barnen var små, var det lika lätt att... Ja. Ja, det var det. Yes. Jag har ju en hushållerska såklart. Ja, som Så jag håller menar, reda på dig. Vilket underlättar väldigt mycket. Har ni alltid haft det? Ja, alltid haft det så länge vi har bott här. Ja. Och Men- hon fixar och jag fixar det som hon inte ser. Ja, hon är här varje dag då. 4 dagar i veckan. Hade ni hjälp med barnen när de var små också? Eller tog du hand om Ja, alla? ibland hade vi det. Vilket var väldigt hjälpsamt. Efter hur många år fick ni ert första barn? Jag var 24, så då får du räkna ut själv. Ja, men vad var du? 22, sa du det? När jag kom. Jag skulle fylla 22. Ja, just det. Så 2 år då. Har det varit en självklarhet att du ska vara hemma och... Ja, men min man Och en sa hemmafru. så här: Maria, ska du jobba? Ja, sa jag, det gör vi svenskar. Vi jobbar, vi betalar för oss själva. Vad ska du göra? Ja, jag tänkte, vad ska jag egentligen göra? Så jag tog min mäklarexamen, jobbade Gjorde ett du? litet tag. Wow. Sen tänkte jag, nej, you're right. You're right. You Jag kan take vara it. hemma. Jag är hemma. Ja. Och det ska jag tala om är någonting jag inte ångrar mig. Nej. För fasiken vad mina barn har benefit från att jag har stått här glad när de kommer hem, vill ha en glass, vill ha det. Skjutsat dem till soccer, fotboll. Liksom varit där för dem jämt, alltid. We're the champions, vi brukar sjunga på väg till fotbollsgrejen. Och jag menar allt som jag var. Sara, som vi sa med Sara, det här berättade jag på Stjärnan på slottet. Ta bollen, du är bäst. Du behöver inte ens passa. Du vet, om hennes coach satt henne på defender, så kör bara rakt fram, du vet. Så Sara vart jag känd för att aldrig passa bollen. Jag menar, allt sånt gjorde vi till våra barn. Att ni är bäst. Och de är väldigt trygga i sig själva, men de är precis som mig. Ja. Otroligt känsliga. Gråter om de ser någon annan människa glad. Liksom, de har sånt gott hjärta, men de kan också samtidigt, exakt lika bra som jag gör, går det för långt, you're done, it's over. Du vet, jag kan bli överkörd någon gång kanske, lägga mig på rygg, men sen, that's it. Du gör inte det 2 gånger. Nej. Det var typ så jag sa hej då till min granne, Mindy där borta, och sa no, we're done, never, ever. Det känns ändå som att du har lite skinn på näsan så att säga. Absolut. Och det kan man ju även se när jag gör Fångarna på fortet. Jag är jättemodig. Jag är otroligt tävlingsinriktad. Det finns inte många som mig. Faktiskt. Nej, men nu vet jag inte varför jag står här helt plötsligt. Vi ska bara prata om smink. Nu vet jag inte gillar varför det jag fick här. så mycket att säga.
Mitt självförtroende är på topp. Ja. Har du alltid haft det? Nej, herregud. Det har varit det mest osäkraste, långaste, största fötterna, klumpigaste, everything. Ja. Men när fick du, eller hur byggde du upp det här? Jag tänker det är rätt svårt. Ja, det är väldigt svårt. Och då är det bara att börja och... Det är det bästa tipset jag skulle kunna ge. Det är att faktiskt lyssna. Det låter ju be att lyssna på sin mamma. Men har man barn så lyssna på dem. För de säger ju inget annat än sanningen till dig. Nej. Eller hur? Ja, gud ja. Men vad jobbade du med innan du flyttade hit då? Hade du någon dröm att du tänkte men det här skulle jag vilja göra? Var det mäklare då eller? Nej. Det tror jag ju aldrig att jag skulle bli. Jag ville ju jobba på bank, du vet. Jag vill alltid göra någonting som lät fint. Eftersom jag var här, inte hade något arbetstillstånd så fick jag ju ta sådana jobb där de betalade under bordet. Och då blir det ju alltid restaurang. Det är ju bara så. Det var ju därför jag sökte på Camerons jobb och träffade han där. Liksom, du har green card, yes it's coming in the mail. Vilket det då inte gjorde såklart. Här åkte jag hem, så skulle jag åka tillbaka. Nej, du får inte åka tillbaka till USA. Jag bara, nej shit. Och då fick jag ju smyga genom Mexiko. Och sen då direkt blev jag ju advokat och allting. Ja. Så nu är jag uberlaglig. Nu är jag till amerikansk medborgare. Wow, och alla dina barn också. Yes. Ja. Får man hälla upp jag en är kaffe? nog om mig, gud vad gamigt. Är det solglasögon du skulle låna mig nu? Ja, om du vill. Ja. Och då kommer, vill du se dem? Ja. Ja, då får ni följa med upp då helt plötsligt. Ja. Nu när vi går in i mitt sovrum är det massor med speglar tyvärr. Wow. Nej, men sluta. Här är mitt badrum, eller Ja, vår. hit ska vi sen. Och här är kaffe. är min garderob. Nej. Som jag har massor med jättefina lysen. Så med inte. Här har du designat så fint. Ja, och här är mina glojärn. Får jag fråga, dricker Eller du där. ibland här? Nej. Nej. Eller här har jag. Gillar du som? Nej. Lite mer de ljusa, här ja. De är jättefint. bäst. De blir Ska jag jättefina. putsa. Här vill jag veta sen vad du har för favoritparfym och grejer. Ja, den står faktiskt på ön. Okej. Har jag och Sara precis köpt. Är det Acnen? Yes. Den är otrolig. Gud vad god den är. Jag vet. Men tycker inte du också att vi första gången jag ja, doftade var jag lite så, jättestarkt. vad är det för någonting? Ja, väldigt starkt. För då tänkte jag, är det tvättmedel eller vad är det som luktar? Kristaller, är det någonting du... Nej, jag såg att den låg här. Jag tänkte jag lägger den där nu när ni kommer. Det var jättefint. Jag har fått den av min son. Varsågod. Wow, de här ska jag få Yes. mig nu ute i solen. Men gud, de passar verkligen min outfit. Gillar du kläder och sånt? Men jag är väldigt enkel ändå. Men tar du någon gång, för du har gjort väldigt mycket tv ju. Tar du någon gång hjälp av stylister och sånt? Eller kör du Nej, själv? och det skulle jag verkligen ha gjort. Gud vilken idiot. Att jag inte gjorde det, I don't get it. Nej, men vad fast. Gud så jag såg ut. Det är så pinsamt när jag tittar på alla. Tycker du det? Ja, jag såg för jävligt ut. Jag som har så först och främst så fint hår. Jättefint hår. Men du hade ju så mycket extensions förut. Yes. Ja, det kommer jag ihåg. Yes, jättefult. Varför hade jag så mycket? Varför? Men är det här ditt riktiga hår nu? Ja, så fint. Jag måste få ta bara för att... Ja, nu satte jag lite Jäklar. hårspray. Det är Jo, men alltså du har ju jättefint. mycket hår själv. Yes. Du behöver inga Och extensions. sen allt det där äckliga läppstiftet jag höll på med, det där ljusa. Är du lika besatt av läppstift idag? Ja, men nu har jag Kylie. Ja, nu har du Kylies. Yes, det håller i sig. Här är vårt sovrum. Ja, men sluta. Ja, och lyssna. Du, Det kommer en jättefin matta här. har du en kaffestation här? Vad Yes. trevligt. Det kommer en jättefin matta här på onsdag. Men den får inte ni se då. Nej. I believe what makes me feel it to write you this song. Men vad fint det är. Ligger voven här då? Ja, men hon slutar alltid med att hon hoppar upp här. Ja, såklart. Och så ligger jag och Cameron och kollar på TV. Ja, vad mysigt. Jag fattar att ni trivs här så mycket. Men har ni under åren uppdaterat huset? Alltså för ni har bott här så länge. Ni har liksom renoverat om lite Oh eller my God. målat om och så. Jag måste vi få klipper visa in. dig boken. Ja, vad då för bok? Nej, men om du tittar på det här rummet Ja. och sen ska jag visa dig boken. Är det du som dricker Stanley Cup? Yes. Really Och det där American. är min tredje. Och jag har gett en till Hanna, en till Nicholas. Fick jag köpa en ny själv. De är ju jättedyra. Jag vet. Vill du ha en? Där superstor.
Får jag ta din eller? Ja, jag har precis köpt det. Jag kan ge dig min, så får jag köpa en ny för 4:e gången. Och vet du, de är ju inte lätt att få tag på heller. Nej! Och Man åker till någon butik och inte finns de där inte. They're perfect. Kan du ta med boken ut? Yes. Jättebra. Jag har 2, men jag visar er den första. Vet du vad är det här din mans kontor? Nej, det är mitt. Är det ditt? För Jag är så amazed över din otroliga bild du har där på dig själv. Du... Den är så snygg. Nej, Va? och det är inte för att skryta. Jag har massor med hål där, för vi hade en annan tavla där förut. Tänkte jag, shit, vad ska jag ta? Men och du så är satte jag den. skitsnygg. Har du sådär lockigt hår? Nej, det där är ju extensions. Ja, där. men det är bara stylat. Du är inte sådär curly. Nej, så var de väl då. Men du kan du berätta, det här är alltså en bok du har gjort själv? Med Ulf Elving som har skrivit. Har du gjort flera böcker? 2. Tack snälla. Gud, vilken fin bok. Och nu! Okej. Sa du gud vilken fin bok Ja, om din egen som du har verkligen. glömt bort eller? Nej, jag har inte glömt bort den. Du bara kom på hur fina va? Ja, hur fint vi hade det. Crazy! Det här är när du kommer in åt det rummet. Den tavlan känner du igen. Ja, ja, Men då ja. har man ju gjort allt från att byta ram. Allt sånt här är tyvärr borta. Bort. Men det var ju mode då. Ja, exakt. Alla Nu mina känner du- tofsar. nu Det är här det var lite mer entrén clean. när ni kom in. Ja. Allt sånt här fint som hängde. Saknar du det här? Där är också det rummet. Nej, men nu har vi ju gått vidare. Här är matsalsrummet där vi också gick förbi. Ja, just det. Som alltid var Jättefint. dukat. Så Oj, ser det ja ut. det var väldigt mycket liksom Ja, du saker. ser, kolla här, Ja. men allt är så himla perfekt. Kolla. Det här allt. kämpade du på med. Har du alltid varit intresserad av inredning? Jag tycker det är kul. Men gud, vänta. Vänta, jag ska visa dig. Ja, det var en sköldpadda. Här var mitt sovrum. Åh, Fattar du vilken skillnad vilken när du sa... skillnad. Alltså det är som skillnad. Men det är också så dovt och mörkt här. Ja, Nu men var det så ljust så och var bright. det liksom då. Så var tiderna då. Ja. Så hela den här boken är om ditt hem eller? Ja, och så är det mat. Ja. Och så är det mitt liv. Jag skulle vilja veta hur ser en vanlig dag ut för dig? För jag fattar när du hade barnen, det var ju fullt ös med de här barnen och man skulle fixa olika mål till dem hela tiden och skjutsa. Hur ser det ut idag när det är ni två? Ja, men det kan ju vara lite olika. Helt olika från dag till dag. Jag menar, hade inte ni varit här idag hade jag säkert varit ute och köpt någon planta eller du vet, se om det är någonting som fattas i huset. Något hörn som det behövs något. Det behövs Du fixas. vet. Men blir det att du lägger mycket tid på olika välgörenhet? Det är väl en tanke man har mycket om när man just är en hemmafru? Ja. Att det är lite det? Nej, jag tycker inte det är så mycket välgörenhet grejs nu. Och då är det oftast de som är riktigt äldre som har liksom donerat till samma sjukhus i flera år. Det är inte så längre. Nej. Jag har alltid varit medlem av The Child Care of USA. Men just nu gör jag ingen riktig välgörenhet så. Men jag ska tala om en sak. Tror inte att jag är någon jävla snålis, för att igår när jag och Cameron var ute, då är det en ung man, jag vet inte hur gammal han var, mellan 18 och 23 till exempel. Han var så snäll så jag sa, give me your Venmo. Och det är typ, ge mig ditt Swish. Och så swishar jag pengar till han. För jag såg i hans ögon att du lider någonstans. Something is hurting you. Så skickar jag pengar till honom. Så jag har en otrolig förmåga att se när folk behöver någonting eller mår dåligt. Eller, det är liksom som en radar åker rakt in. Har du några andra intressen? Trädgården då? Gillar du att påta i lite? Ja. Jag har till exempel en väninna som alltid kommer hit på torsdagar. Sitter vi här, tar ett glas champagne och snackar. Och sen tränar jag i garaget. Oftast så brukar jag gå och träna, men nu har jag slutat med det. Så nu är jag bara, på fredagar är jag ute och går med min kompis Maria. Stannar vi och tar en smoothie och snackar lite. Sen går man och gör naglarna till exempel en gång i veckan. En gång i veckan? Ja, du målar Yes. om Ja, nej, men vi har ju inte samma, du vet att det kostar 2-3 tusen allt som ni gör i Sverige. Här är det liksom lite billigare. Vad kostar det här? Man kan gå och föna sig på ett annat sätt också. 1000 kronor kanske. För
nagel och tå. Ja. Nej, men det är så mycket man kan göra. Barnen kan komma hit, vi lagar mat, eller jag lagar mat själv och alla kommer hit. Hjälper du barnen mycket? Med Jag vet inte, behöver de någon hjälp? allt. Jag hjälper dem med tips. Jag säger, om Emma kommer så Emma, du need a pillow. Jag har så mycket kudde. Jag säger, who needs a pillow? Du vet, är det någon som behöver en kudde? Ja. Eller så brukar jag skriva up for grabs, ta kort, för vi har ju en sån familjegrej. Jag och barnen. Familjechatten. I want it, du vet. Så När du byter ut och grejer. Yes. Är hela familjen i Sverige någon gång? Eller är det mest du som åker dit och gör TV? Nu var jag och Sara där när vi gjorde Jaga tillsammans. Men jag tror vi var där tillsammans senast, var kanske 3 år sedan. Då hyrde vi ett jättefint hus, Airbnb i Stockholm. Så fint och hade jättekul. Då var alla med. Då kom ju min mamma och min syster och min bror och alla. Så det var jättekul. Hur ofta kommer mamma hälsa på här? Inte så ofta. Jag tror hon var sist här kanske 4 år sedan, 5. Och du är från Västerås? Ja, fullt. Och sen växte upp där också eller? Till jag var 5. Ja. Och sen flyttade ni? Till Skåne, ja. Och just sen det. flyttade vi tillbaka. Och det var då sen jag kom hit. Ja. Så har du sett min amerikanska flagga? Ja, det har jag. Fin. Den är väl fin? Jättefin. Har faktiskt blivit lite smutsig av all aska och sot. såklart. Men alltså, det är Like så everything fint här. here. Ja, men är så fin. Skojar du? Trust me. Hur var den? Ja, men nu ska jag se. En Därför att det ärlig. är så god. Men smakar precis som en chokladboll ska smaka. Ja, eller, Men är det inte alltid lite annorlunda i USA ändå? Jo, därför Eller att visst är det? havret är annorlunda. Du vet. Man får en annan konsistens. Yes, Med yes. samma smak. Yes, det kanske det har. Är det för löst eller? Nej, jag älskar det. Jag gillar ju när de är väldigt kladdiga. Jag gillar när det är väldigt mycket kaffe och jag hade kunnat ta lite mer. Jättegod. Nu ska jag testa shotten och sen tycker jag att vi ska gå upp och Ja, börja med vår beauty. Men här kan man ju sitta och ha det trevligt. yes. Här kan vi göra pizza ibland. Här har ni ju värsta uteköket. Och jag och Kevin har alltid haft så många fester här. Men ska jag tala om, sen covid började har ni inte så haft tog det? liksom allt slut. Allt det där. Va? Kom över, du vet. Det blev liksom, allt blev så awkward. Folk blev så gamla. Ja. Så snabbt. Tycker själv när jag kollar. Och kort på mig. Gud Maria, hur kan du gå från this? Men då du tycker det? jag kom in i klimakteriet också och blev så ful och fortfarande är lite grann. Man blir ful, man blir tjock, man blir uppsvullen. Så blir man oftast när man är i klimakteriet. Och varm som fan hela tiden. Ja. Konstiga saker händer med kroppen. Bara, nej vad psykiskt, du vet. Jättetråkigt. Fick du någon åldersnoja då? Ja, nu har man ju fått det, men jag menar, inte kul att vara i klimakteriet ska jag tala om. Då är jag hellre med barn 50 gånger om. Då är man ju egentligen fin. Men nu är du ju igenom då klimakteriet. Nej, det kan hålla i sig upp till 10 år. Men så det är liksom 10 år utav ditt liv som du... Som blir piss. Yes! Ja, men som man känner sig inte som sig själv. Yes, exakt. Man känner sig, men man blir bara ful helt enkelt. Sen kan ju det vara med åldern, I'm not sure. Tog du till andra behandlingar och sånt när du kom in i klimakteriet? Jag tänker just när man sväller upp och så vidare. Ja, det finns ingenting man kan göra. Är det så? Man kan inte banta. Det är bara kört. Man kan inte bara gymma och tro att allt ska försvinna. It doesn't work. Nej. Det sätter sig här. Jag vet inte hur många annoying kvinnor. Maria, vad har du gjort med ansiktet? Ja. Det var så fint förut. Och då skriver jag alltid tillbaka. Snälla vän, jag är i klimakteriet. Tänk dig för vad fan du säger. Tror de att du har gjort några fillers? Eller Tror att jag har gjort sånt? fillers. Jag bara, nej, jag kan inte hjälpa det. Nej, inte så jävla roligt att höra. Nu börjar det bättre. Men annars, gör du botox eller någonting? Jag har inte gjort det på länge, men jag ska faktiskt göra det nu. Men aldrig fillers? Inte längre, Nej. absolut inte. Nej. Och ditt eget hår? Ja, som är så fint. Är du intresserad av skönhetstrender och... Ja visst, såklart. Men jag menar, antingen blir man ful eller så har man tur. Ja, Man får liksom... Det känns som varje gång man kommer hit så är det någon ny trend eller något nytt man kan göra. Någon... Ja, en av mina grej. kompisar gjorde någon sån tråd. Ser du Maria, de här trådarna? Åh nej, gud, det skulle jag aldrig göra. Nej. Men det gjorde hon till exempel. Saknar du tiden med Hollywoodfruar? Nej, jag tycker det var en kul grej då. Jag har fått gjort så mycket annat. Jättekul. Atlanten, The Vilket Island. av de grejerna du gjorde har varit roligast?
Men jag tycker allt har liksom gett sitt. Nu ska jag ta en shot här. Ja. Wow, den var det drag i. Och sen ska vi smaka probiotic. God ju. Smakade extremt sockrigt. 18% added sugar. Ja. Ja. Det finns en som är blå som har inget sugar. Ja. Men då är det där äckliga stevia. Och Ja, just det. stevia är nog det äckligaste som finns i mina ögon. Och smakar så syntetiskt och äckligt. Det är så äckligt. Jag känner det direkt när det är någonting. Okej, nu tycker jag att vi går upp till Yes. beautyrummet. Här är Emmas gamla rum, men det här är heller inte klart. Kolla här som jag ska sätta upp. Mysigt! Jag väntar på nattduksbord. Ja. Sen här har vi vår studio. Studio. Det är så fint, det känns lite alltså det kändes lite så. Yes. Och här har vi Nicolas suite. Här brukar jag ha mina gäster. Aha. Här. Toalett. Sen har jag allt sånt kul här. Ja, Här. trevligt. Här. Och sen här. Var det här Yes. hans sovrum eller? Yes. Ja. Vad trevligt med egen toalett här. Ja, som han inte har satt ner locket. Men är han här lite då och då eller? Ja, men han var här igår. Aha. Ja. Så han sprang väl upp hit och gick på toa. Pratar ni alltid engelska du och Cameron? Yes. Han kan skulle ingen annars svenska. prata? Nej. Men han kanske lär Han är ju sig svenska. persisk. Ja, men du. Nej. Och barnen kan de ingen svenska heller? Jo, Sara flytande. Yes. Men inte andra tjejen? Jo, men alla säger alltid let's talk English. Ja, Du det vet. blir enklare så. Yes. Ja, okej, då ska vi prata smink. Kul. Ja. Väldigt stort och härligt. Här är Camens sida. Och den här brukar stå här, men nu flyttar jag bara. Och här är Camens handdukar. Nu kör vi vitt, förut körde vi beige. Nu kan inte jag torka av mitt smink. Nej, med det där vita. Så jag har svarta handdukar. Jaha, Ja. wow. Så, vad är det ni vill veta då? Nu vill jag veta hudvård. Yes. Vart har du den? Hudvård, smink, hår. Då kan vi börja med när jag vaknar. Ja, då går du in hit. Först när jag sover Ja. sätter jag upp mitt hår med den här. Och när man vaknar så blir det ju alltid lite större sådär. Sen är det första jag gör, tyvärr. Går jag här, tar jag fram min Lumify. Är det för att återfukta? Eller För är det för red att eye. brighta? Okej, ögonen. det är du lite beroende av. Ja, och det är enbart för att när man blir äldre så blir faktiskt även ögonen lite äldre. Liksom lite så här lite. Så det Varför tycker har jag du är baking jätteviktigt. soda? Och baking soda är för polera. Okej. Tror det var Jag säger shit, jag måste gå någonstans. Och nu kommer den där rika människan att vara där. Vad ska jag göra? Hjälp! Du måste Du vet, om jag till exempel inte... Du måste ringen skina lite Ja, extra. men också du vet, man tar ju mycket hudkräm och Ja, det ja. ena med det andra. Men det var smart. Och då blänker men- du upp det. Jag brukar faktiskt mest ta detta. Det tycker jag nästan är bättre. Dan. Är det bara Nu ser dishwashing? jag, kolla Ja, vad fint. verkligen vad fint. Men vanlig disk... vad heter det? Vad heter det? Med, diskmedel. Och sen har jag en radda guld här så då brukar Ja. jag alltid... För det blir också av jag vet. hudkräm. Du Ja. ser ju redan nu. Du ser ju Ja, skillnaden. jäklar. Jättefint. Och då Så kör det du har jag också. till det. Men det är bara någonting om jag ska träffa någon snobbig människa. Någon snobbig person. Yes. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Eucerin. Och för er som har följt kanalen ett tag så vet ni att jag älskar bland annat deras duscholja, deras bodylotion. Och nu har de fått lite härliga tillskott här som är ansiktsprodukter i serien Urea. Den här serien är framtagen för personer med torr till mycket torr hud. De innehåller bland annat 5% i urea och det är ett ämne som bland annat är fuktbindande, mjukgörande och barriärstärkande som verkligen lugnar och smörjer den här torra huden. Och först ut så har vi deras dagkräm. Den här har en lätt och härlig konsistens som verkligen sjunker in i huden. Är perfekt under smink just för att den sjunker in snabbt. Och den verkligen binder fukten i huden, mjukgör, minskar stramhet. Den är även parfymfri så det är perfekt om man har en känsligare hud.
Sen så har vi deras nattkräm som har en lite rikare konsistens. Den här innehåller bland annat squalan och cheasmör utöver då det här 5-procentiga urea som de båda innehåller. Och samma med den så återfuktar den verkligen, stärker hudbarriären och är även parfymfri. Och båda de här produkterna och alla andra produkter ur Eucerins sortiment hittar ni på apoteken och även online. Jag lägger en länk här under så att ni enkelt kan klicka er in och hitta rätt. Jag är också ganska noga med att hålla mina borstar rena. Därför att när mina barn alltid kommer och bara "Åh mom, I love your brushes", du vet, för de älskar att komma hit. Ja. Klassiska den, Mac. Oj, Och så den som man pumpar, Ja. borsten och sen så och sen. för här är någon rengöring. Det är ju absolut det bästa. Gud vad Yes. duktigt. Yeah. Det här är lite blandat smink och grejer. Gör du mycket sånt här att du rakar? Nej, men jag måste börja göra det, herregud. Men till exempel när jag börjar då så öppnar det här skåpet. Okej. Yes. Först tar jag alltid min H-vitamin. Oj vad kul. Vad tar du för vitaminer? Det är Vad den här? Sugar Bear. absolut, yes. De här var ju stora i Sverige ett tag ju. Ja. Och håller man i sig så får man svalligt, fint hår. Då får man som dig. Som jag. Ja. Tar du mer? Ja, sen tar jag vanliga vitaminer, vitamin D, turmeric, en annan för ben, probiotic. Ingen fish oil tar jag något mer. Och sen när jag ska gå och lägga mig så tar jag en 0,5 för min kolesterol. Och så tar jag melatonin. Och så tar jag magnesium när jag ska sova. Och då sover du så skönt. Yes. Vill jag ska berätta hur jag gör nu? Först då tar jag hudkräm. Om jag då ska... Den här älskar jag. Tyvärr har jag tappat locket. Men Rodial is such a good brand. Sen om jag ska gå ut och gå har jag till exempel en sån här Murad som har sunscreen. Jag har även en sån här jättekul som har... Jag har inte glogärna på mig så jag inte kan se. Som också har sunscreen. Ja, för det är du duktig med. Jag ganska när det är inbyggt så här. Det är ingenting jag sitter och smetar på själv. Så när jag har gjort allt det, något av dem, så har jag nu börjat med den här primern. Antingen den eller den. Jag tror nästan jag gillar den här bättre. För de här är ju lite blurrande och hjälper till vid porer och lite sådär. Exakt, och det är ju det när man blir äldre. Sen ska jag tala om det bästa. Jag vet inte om du gillar mitt smink nu. Idag körde jag en helt ny grej med mina ögon. Så här brunt brukar jag aldrig ha. Men jag tänkte jag gör något kul. Och det skulle jag ju kanske inte ha gjort. Ibland gör man ju något kul. Det är det värsta man när kan man göra. inte ska göra det. Och så står man där och bara... Yes, och det var just det jag gjorde idag. Så om du tycker det här är fult så är det faktiskt bara för att jag brukar Inte gör. Ja. Men det var Så, fin ja. färg på det. Vad är det för Yes, någonting? i alla fall, då ska vi säga. Den här. Ja, jag vet. Fy fasiken. Jag har alltid kört Dior Forever. Christian Dior Forever. Vilket jag fortfarande gör. Men jag tänkte jag kan inte hålla på och spackla på mig för den är ganska täckande. Och sen har jag även kört de här. Ja, det där är min favorit. Ja, men Emily, har du provat den här? Nej, men det är matt. Tycker du att det Yes, okej. matt passar bättre till mig. För jag fick den här i julklapp av Hanna som är världens shine. Det ser jag också att du är. Har du sett den här? Ja, jag älskar den här. Yes. Den är Jag tänkte, jättepopulär. "Nej, det är inte för mig", tänkte jag. Och det har jag inte sagt till henne än. Men hon måste lära mig hur jag ska använda den. Men fasiken vad jag älskar den här. Så den bara kör du på lite? Ja, och sen kör jag såklart primer, Christian Dior. Men är du ganska lätt i ditt smink? Jag är så snabb, det är det. jättelätt, det ser du ju. Det slängs bara på. Sen går jag till en... Vadå menar du? Nej men alltså du är snabb på bara liksom puff, puff, puff. Yes, Ingen lång jättesnabb. procedur. Nej, tyvärr inte. Sen, vad blir det sen? Sen blir det ögonbrynen. Den. Just det. Borsta. Och det värsta är att står jag så här tycker jag att jag ser fantastisk ut. Men sen när man börjar glo här, då minsann ser man allt skrynk. Så då får jag ju stå med den här och göra Små grejerna. ögonbrynen. Ja. Och den är faktiskt ganska bra. Vill man då fylla i lite mer så kan man ta matchande penna. Så det är Gillar kul det. att ha. Men går du ofta och gör hudbehandlingar då? Tyvärr. Nej. Jag är för dålig på det. Jag måste. Bryn, fransar, gör du något sånt? Jag har precis tagit av mig alla mina fransar. Du hade Jag samma. tänkte så här, fan vad... Ursäkta mig Sverige.
fasiken vad ful jag är. Så jag sa nej, jag vill inte ha dem längre. Så nu har jag mina egna och jag ska säga så mycket bättre. Och då kan man bara köra sånt serum. Ja, Har du yes, testat och det det? kör jag. Ja, du gör det. Varenda natt. Jag har precis börjat nu eftersom de andra. Det har du din ögonlåda där. Den här, Latisse. Vad är det här? Nej, inte Latisse. Jo, Latisse. Vad är det här? Man Va? tar det med... Nej, jag har aldrig sett. Are you kidding me? Va? Vad är det här? This is... Nu har jag precis tagit av mina så jag har ju precis börjat. Det här finns inget bättre. Det här måste jag köpa med mig då. Yes, det måste du. Och... Okej, yes. och då tar man det på en pensel. Vad kostar det här? Nej, du tar en droppe här. I med den här pennan. De skickar med dig såna jätteäckliga som suger upp allt vatten. Nej, du måste ha den här som man får till. Så. Och så dra. Så. Dra. Du vet, tills man känner den där droppen är borta. Och that's it. Morgon. Eller vad säger jag? På kvällen. Och Är du rädd att du ska få det i dina ögon eller något så kan du köra det på morgonen om du ska sminka dig eller någonting. Dina ögonfransar kommer skjuta ut. Men det kommer nog ungefär ta 3 månader. Ja, för dem att växa. Det här Det håret... det är bara att dra. Nej du, Nej, det är inga strån ska gå jag till. slösat inga Nej, strån. slösat de inga här åren. strån. Och sen tar jag då ögonskugga. Det jag brukar ta är Såna denna. stick. Ja. Jag har alltid stick. Och den. Enkelt. Ja. Så här har vi då NARS och Ja. Eller de som också är jättebra, också It. It verkar ha kommit väldigt bra för mig. Ja. Men nu när jag went bananas, jag satt på Instagram och såg en jättesöt tjej, tog en sån mörk penna och gjorde exakt nu som jag har gjort. Det fasiken var snyggt. Men det är ju jättefint. Gillar du Eller det? hur? Jo. Ja. Det första, nej det ljuger jag, det andra dagen, för jag gjorde det igår kväll med Cameron. Jättefint. Så jag har ju en sån penna. Och då kletar du bara lite så. Klet och så baddar man ut och sen lite under ögonen, klet, badd och sen under ögonen. Sen är man klar och sen på med mascara. Och undrar du då, vilken mascara tycker du om Maria? Ja, precis. Då ska jag berätta Idun. Aha, vad kul! Jag fick precis den här när jag var på ett event nu på... Var du på det Lucia? Yes, Ja, det var och det. då var ju de där. Och då fick jag den här och den här setting spray. Skojar du? Den där är så bra. It's Den här har blivit så insane. viral i Sverige att den typ aldrig finns att köpa. Nej, då tycker jag verkligen att den ska fortsätta vara viral. För att den är så jäkla bra. Och den här mascaran heter också... Du kör den i brun? Fick jag brun? Ja. Nej men gud! Mörkbrun. Ja, Men det är svart ska jag säkert ju därför såklart den är ha. lite softare. Svart måste jag ha. Ja, men det är jättefint. Shit. Ja. Vilken otur. För jag tyckte det var jättefint. Nu måste du berätta om din... Ja, vänta. Eller vänta. Blush. Yes, exactly. Ja. Så då tittar jag så här. Det här är ju min gamla Maria Montazami necessär som är så fantastisk. Som du har designat själv. Yes. Så då så har jag den här som alltid har hängt med. Så brukar jag ta lite av den här Laura Mercier. Brukar alltid bara ta lite så här. Och så är jag liksom bara så här sen när jag Just det. ska måla på rouget. För nu har jag ju bara då kladd. Nu har jag inget puder efter det. Då tar jag det är den här matchande borsten till denna. Vad är det här för märke? Jag har aldrig sett. Jo, Nej, vad är det här? det har du väl sett? För Ja. Yes. Hur säger man det? Guerlain. Guerlain. Ja. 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 Så det här kanske är årtal. Jag menar, du är ju ung. Nej, men nu vet jag exakt. Och det är så avundsjuk som jag sa till mina barn. När man tittar, du vet, de gör så här. Ja. Du vet, och så gör de bara så här. Och jag kan inte göra det. Vad gör du då? Men jag går ju liksom så här. Ja. Och kör ett litet race runt. Ja, race. Jag skulle jättegärna vilja lära mig padd. Så det måste jag arbeta på. Så då tar jag först lite av den. Sen tar jag lite av It igen. Som Jeez. också är brun. Ja. Such a sucker. Den här ger lite mer färg. Jag tar bara några sådana pepp. Sen tänker jag okej, det är nu det kan vara kritiskt. För att när man är gammal, Emily, då kan sminket så lätt åka in i porerna. Och det är det absolut fulaste. De har säkert kanske gjort det lite nu. Men den här då, It. Det är It som är grejen. Is stinking great. Okej. Ta den stora här. Liksom badda så här. Se vad snabb det är. Så. Jag menar, och så blir man fin Hinner direkt. knappt andas. Yes. Så.
Och sen kommer räddningen för mig då. Vad är det? Rouget. Ja. Och då hade jag ett Rodial rouge förut som gick sönder för det var någon som tappade den på golvet. Så jag fick köpa det här. Jag tyckte du hade så fint rouge idag. Från Sephora. Ja, det är det här. Då tar jag lite här på den. Och så liksom bara direkt en sån här liten... Inte på näsan. Ja, exakt. Då såg näsan lite vit ut. Då kan man gå tillbaka. Snygga till. Nej, så jag tänkte säga, om ni undrar varför jag har så mycket pixie som du ser här. Det är ju en svensk tjej. Men de skickar jättemycket fina saker till Sara. Och ibland inte Sara här. Vem tar grejset? Då är det du. Jo, ja. Så sist fick jag det här. Det kan jag verkligen rekommendera. Det är en... kolla så. Kolla. Till ögonen. Kan man ta så här och rulla. Och så är kommer den ju ut kall en massa och skön. kall. Ja. Ja, rulla på mig du. Ja, den är så skön. Och så får man bara lätt se Lite den lätt, under. ja. Så du kan ju tänka dig själv. Jag är jätteren så. Ja, jag är inte orolig. Det är ingen basilskräck, ja. Och ja, vad var vi nu? Ja. Läppar. Och nu då till läpparna. Efter förut när jag körde med mitt jäkla... När du var, vad var det du sa? Vänta. Mac. Naken. Nej, vad sa du? Ja, Rädd. Exposed. naken. Ja. Utan läppstift känner jag mig bar, exposed, rädd, nervös. Det var förr. Ja, Är att du ingen fortfarande- tog mig åt sidan och sa Maria, nej du ser hemsk ut, snälla människa. Och det var faktiskt jättemånga som sa Maria, vill du inte prova en annan färg? Nej. Du Men det köra. skulle jag var ha det gjort. samma läppstift du alltid körde eller? Ja, fult från Mac. Ljust var det. Ja, förskräckligt. Men i alla Du körde fall, lite mer nu annat. lärde jag mig att köra. Men den här läppstiftet är ju väldigt matt. Så man kan inte hålla på och vifta hela tiden för då blir Nej. det en skorpa, vilket jag säkert har nu. Men du gillar matt? Inget gloss och sånt? Nej. Nej. Jag tycker matt är finast för mig. Men hur håller du läpparna återfuktade? För med matt Ja. så tycker jag det blir så skorpigt. Yes, det blir skorpigt om man lackar på hela tiden. Vilket jag kanske gjorde nu när ni skulle komma. Och så du kör lite vad heter de? Burton Bee. I vilket fall, ja. Så då tar jag, när jag målar på läpppennan, Kylie, den heter Coco K. Måla och så fyller i lite med läpppennan. Och sen tar jag då mitt Kylie, Coco K. Ja, det är Så matta jäkla bra. glanset där. Måla på. Ja, det blir fin direkt. Gud vad jag skryter idag. Det är någonting jag inte brukar göra. Men jag vet inte Det varför. får man göra. Jag känner mig Är så det barnen bekväm. som lärde dig liksom att byta läppstift eller var det något du insåg själv? Tyvärr har jag insett det väldigt länge, men jag visste inte vad jag skulle ha för läppstift. Nej. Jag trodde jag var automatiskt ful i allt. Ja. Men sen när jag hittade det här och Jättefint. min kompis Pamela blev jättesotis, så tänkte jag har hittat rätt. Hon blev Det finns inget roligare med en sotis kompis. Nej. Men då vad vet är man. det du har i... Du vet. Ja. Vad har du mer här då? Är det här det du kör nu? Ja, this is it. Sen ibland kan jag ju såklart varva. Är det någon du klipper eller vad gör du här? Det är ju frisörsaxar Ja, typ. den här kan jag ha. Förut hade jag det här när jag klippte, du vet, tags. För Cameron hörde alltid, du vet, Maria, are you ripping a tag? Du vet, Nej. Ingen nytt hade du på dig. Ja, men och sen, och den här brukar jag ha att klippa. Det är någonting jag är jättedålig på, att klippa näshår. Jag vet inte hur folk gör om de har någon slags sån där Så en liten trimmer ju. borr. Ja, det måste jag handla. För det är det här. Och så ser man knappt och så lilla spegeln. Förskräckligt. Och så Du får ju bara trillar köra en all- liten... För man skulle nysa. Ja. Du får bara köra en trimmer. Ja, Det är jag jätteenkelt. ska köpa Ja. det. Vad heter de? Nose trimmer, Exakt, I guess. Ja. Ja. Yes. Vet du vad jag också undrar då? Nej. Ditt hår. Då vill jag veta vad tvättar du Yes. håret med och så. Yes. För du har inget i duschen. Nej, jag och Cameron har en sån duschcaddy som jag nu har lagt bort. Nej. Jo, men där har jag mitt shampoo. Jag kan gärna prata om Du kan gärna inte visa den, är det du menar? Är det den där? Jo, nej. Nej. Men jag har olika... Jo, jag kan visa det. Stå här och ska hämta i handsken. Jag står där. Men vänta. Okej. Ja, du har en sån. Kul. Snabbt. Shampoo, Pureology, inget speciellt. Vet du? De här älskade jag så mycket. Slutade med dem i Sverige. Finns inte längre. Va? Och de Det har här är gjort en av mina om dem favoriter. till en bättre. Har de? Yes. Då är det jag får köpa med mig Vad är hem. detta? Okej, så det är conditioner, ABBA. Kan man tänka, vad är det här för billigt? Ja, det kände jag Det också. här är jättebra. Så det här är shampoo. Och det här är också bra.
conditioner. Ja, all soft. Och sen det här är också väldigt omtyckt. Bumble, har ni det hemma? Ja, älskar Bumble Så och den Bumble. faller där på conditioner. Ja. Är du inte, alltså, går du och shoppar mycket såna här grejer? Tycker du det är kul? Nej. Jag kan ju gå i butiker och du vet, bara gå och titta på beauty Det i timmar. finns ju så mycket. Ja, jag vet. Men det är inget stort intresse då? Jag brukar oftast ta det som jag hör att någon har pratat om. Så nu ser jag vad enkel jag är. Men allt det här då? Är du duktig på sånt här? Den här fick jag när jag var och handlade på affären. Jag tänkte, gud vilken bra skrubb. Det här är bara en sån jätteskrubbig grej. Som du kör med duschkrämen typ? Kropp, stjärt, Ja. mus. Och sen då Och lite en body och fotborste. Det är fotborste. Och sen så. Så det är that's it. Och sen Nice. raka benen såklart. Ja. Och det som står där är det bara för fint eller? Ja, det fick jag barnen. Det kan du ta med dig hem om du vill. För det är absolut aldrig någonting jag kommer använda. Det är det mest tråkigaste du kan tänka dig. Vanilj, badskum. Du vet att det här är badskummet. Ja. Det här är min absoluta. Va? Det fanns en utan tror jag coconut. Jag kommer inte ihåg. Sen slutade de göra de Ta här. den om du Det är helt vill. sjukt. Du De hade får en sån den. här- De hade en sån här honungssked till. Så att man gjorde som honung i badet. Men det här undrar jag också. Perfect night sleep bath foam. You can take it Det här är all sånt if you jag går want. igång på. Men den här är från London till och med. Det är inte ens... Har jag fått av Hanna. Det är säkert jättefint. har väl hon ansträngt sig här. Yes. Nej men alltså hon har fått själv för gratis. Ja. Ja. Jo, det jag skulle fråga dig var. Yeah. Efter. Efter. Nu kommer ju det viktigaste. Ja. När det gäller Håret. Då går man in i den här avdelningen. Ja, och där har man också... Först och främst har jag, om ni vill se vad jag har här. Här har jag ju hudkrämer. Ni vet när man, lite sånt. Smörjer du alltid in dig? Ja, jag tycker det är ganska bra att smörja in sig. Och absolut när man bor i Kalifornien måste man smörja in fötterna. För man blir så torr när man går barfota. Den här såg jag på någon svensk reklam. Den här har ju jag hemma så nu tog jag fram den. För den har du väl köpt i Sverige? Antar Jag jag. har fått den. Ja, du har fått den. Ja. Jag älskar att du har såna rejäla korgar som du plockar upp Yes, nu ska jag tala om här. Där är Det här håret. är ju nyckeln till att du ska ha hår. Till att du ska ha hår. Till att ditt hår ska känna att det är hår, inte bara någon slags friss. Så 7 seconds is a must. Det gör att ditt hår blir hår. Mjukt, är det du menar? Nej, det blir liksom inte bara... Ni vet sånt där Nej, jag vet. konstigt hår. Det som blir inte så folk har- flygigt och Nej, frissigt och så. ja, Det blir lite exakt. mer städat. Ja. Sen var mitt systerdotter här under julen. Hon sa, Maria, jag glömde säga åt dig, men den här är jättebra. Så fort hon stack jag köpte den. Vad tycker du? Fy fasiken! Visst. Skojar du? This is the best thing ever. Jag vill knappt säga det till folk för att då får de också... Använder du det här? Ja. Alltså. Den är otrolig. Den lägger sig som en glansig hinna Yes. typ och bara... Yes, det här är det absolut bästa. Sen då när man har lockat håret klart så brukar jag ta antingen den här Unite. Ja. Sen vet jag att folk säger inte Olaplex, men jag älskar den här Olaplex-oljan. Så. Och sen är det här lite annat, den här är från Sverige till exempel. Så. Det här tycker jag är spännande. Vad tycker du om den här? Har du kört den Ja, eller? nej jag har kört den kanske 2 gånger. Jag glömmer alltid bort Ja, den. jag vet. För För man att ska den är- göra den i duschen. Efter duschen. Så ingen balsam. Yes. Och sen- yes. precis. Ja, Det är den därför man glömmer Kör det. du med den ibland? Ja, och det Ja. gör sån skillnad. Det stärker upp håret jättebra. Då ska jag sätta den Ja, här. gör det. Men Och jag älskar starkt hår. Och jag ska tala om för dig, till exempel, någon hårspray som också är väldigt bra är Kendra. Använder ni det i Sverige? Nej, det har jag aldrig sett. Men du, Jättebra. får jag känna, för jag hatar hårspray. Jag måste få känna hur det här känns. Jag ska tala om för dig att den här är silkening. Oj. Beautiful. Det är trevligt. Den här är mellan, som jag hade idag. Jag ska Idag blev testa mitt någon. fel lite konstigt. Och den här är hård när du ska ut och dansa och ha kul. Så den här Älskar. kan du spruta på Ska ditt jag ta hår. några? Köper man den här bara hos någon frisör eller köper man Ja, den du på... kan köpa den på Ulta. Oj, vad gott den är. Yes. Men det här är med glans då, eller? Yes. Oj, vad Och den- trevligt. Åh, vad gott den luktar. Och den här är då
vad står det här? Working spray. Yes, den är lite starkare. Flexibel hårspray. Ja. Och den här är stenis. Ja, det är Du vet, sten. den här kan du inte Den är när du ska ut på låta galej. på. Ja, när du inte kan. Ja, jättegod lukt. Den här är faktiskt också inte så hård. Nej. Jag gillar det jättemycket. Ja. Kul! Kenra, tips. det är ett jättebra tips. Ja. Men du går ut ur duschen, blött hår, i med produkter, fönar eller? Låter det självtorka? Nej, fönar. Vad har Då du går då? jag till den här avdelningen. Jag gillar dina avdelningar här. Fram med den. Torka håret. Vad är det för märke på det här? Det här är den som heter T3. eller Okej. vad det är. Fönar och fönar. Nej, det gör jag, vad dum jag är. Jag fönar inte. Jag blåser, jag står Ja. så här. Står du så här? Ja, det gör jag. Jag står absolut inte och drar Nej, med någon inte, rullborste och håller på. Nej. Sen när jag har gjort håret klart, alltså när det är torrt, då går jag till en ny avdelning. Då går du Nej, till jag en skojar. ny. Då går jag bara hit. Jag såg den. Ja. Här har du din lockande. Så enkelt. Och det här, vad är det här för trevligt? I know, I just love it. Ja. Är det för att du kan sätta ner dem när de är varm? Yes. Ja. Den, och så lockar håret. Det här är min favoritlocktång. Yes, men har du sett den här som jag brukar ha, som jag hade igår när jag skulle vara extra fin? Är det den där som är konformad? Eller nej? Jo, Den. exakt. Lite smalare här. Ja. Det är G&D båda två. Så det här är deras curve och det här är 32 mm locktången. Ja. That's my favorite. Och så har Ja. de plattång också. Ja, för det säger ibland om jag inte ska tvätta håret och så blir sånt här lite skrynkligt, du vet. Då brukar jag bara platta till. Dra till det lite. Ja, och sen är man klar med håret. Sen är man klar, sen går man in till sin avdelning och ska klä på sig. Men vi pratade ju om parfymen här borta. Att det är den här Acne-parfymen. Men vad tar du till fest då? Jag ser att du har jättemycket trevliga parfymer. Ja, jag har slängt hälften. Har du? Ja, Är du en parfymperson? Gillar du nej, nej, jag håller mig. Till en. Nu håller jag mig till de här två. Den här är slut. Den där är väldigt den har jag trevlig. inte, har du känt på den här? Ja, och And I flera av deras. Jag love tycker it. de är helt Yes. otroliga. Alltså. Men sen tappade jag suget. Och då byter du till någon annan. Då gick jag inte och köpte. Det här är en stor favorit hos många. Gillar Den inte. har jag som rumsparfym. när Jag ska tycker det är spruta. så... Den är så äcklig. Det är så sött. Sånt misstag att köpa. Jag tycker det här är heller inte för mig. Nej, Redo, inte. tyvärr. Inte Jaha. för mig heller. Ja, nej. Den här fick jag av Hanna och då kunde jag inte säga ja, nej. Då kan du inte säga nej till Och den. inte för mig heller. Och jag tror hon har fått den här gratis. Ja, då är det okej. Så det här med det heller inte. Nej. Och Liten Chanel. ja, den är slut. Ja. Så gott som. Och den tycker jag faktiskt också om. Den här Den kan stå här. kan stå här. Så det här är vad jag använder. Fint. That's it. Väldigt trevligt. Och Har sen, du någon annan att rekommendera? vad har jag nu? Vet du faktiskt en som är Loewe. De gjorde ett collab, något Ibiza collab. Den parfymen borde du testa. Den parfymen är otrolig. Den hade du gillat tror jag. Det kan du skriva ner då. Ja, den är innan. lite mer annorlunda. Alltså lite Yes. mer du vet, där är stuket av lite annorlunda liksom. Yes. Tittar du någon gång på TV? När Yes, jag och Cameron är jätteroliga. Jag och Cameron kommer upp här efter att ha tittat på TV där nere. Sätter på TVn här medan vi borstar tänderna. Stänger av och kutar in i sovrummet och sätter på den Vad där. tittar ni på? Någon serie eller? Eller Nu nyheter. tittar vi på Squid Game när vi är Ja. där nere. När vi kommer upp hit så tittar vi lite på nyheterna och sen tittar vi alltid avsluta på Investigation Discovery. Jag älskar ju mord och Ja. allt sånt. Jag kan titta ihjäl mig på mord. Lyssna på mordpoddar. Allt är bara mord. För jag älskar när de löser det. Lyssnar du på mycket poddar annars? Yes. Ja. Yes. Svenska eller? Ja. Mest svenska. Wow, har du någon favorit? Jag lyssnar på Alex och Sigge såklart. Ja. Ibland Filip och Fredrik när de har någon kul gäst. Det tycker jag är kul. Inte din morsa. Och jag lyssnar på alla mordpoddar. Alla sådana. Men jag lyssnar inte, jag är inte som jag sa förut tyvärr mycket för kackel. Nej. Kvinnor. Nej. Tyvärr. Så inte så mycket. Och jag då. kanske är en sån själv, jag ber om ursäkt. Men tyvärr tycker jag inte om det. Nej. Filip eller Alex och Alex. Sigge. Du Ja, vet, det är- lugnt och skönt. Och likaså, inte min morsa, också ganska lugnt. Så det är dem. Det här är då vårt sista segment. Idag valde jag grejer som jag ska testa. Och du har valt dina favoriter. Du fick bara välja 5. Ja, är det okej då? Ja. Eller ska jag ta något Verkligen. annat? Nej, du har ju Jag tagit skulle kanske jättebra. tagit ett rouge.
Nämen, det Nej, skitsamma. Nej. Okej, kör du varför du gillar de här mest. Ja, men om då jag skulle välja 5 saker, då är i alla fall en primer, hudkräm, sunscreen, det är ett måste. Så kroppen har lite återfuktnings... Ja, och när du grej. lever i sol så här. Härligt när det var en pump, det är bara liksom köra. Ja. Så den väljer jag, Murad. Sen, jag ger mig inte. Är det den Den att jag ska här testa? jäkeln är fantastisk om man då är i min ålder. Men jag vet att svenskarna vill skina. Ja, det är... Men jag I tror vi är på know. väg till det där. Varför vill jag ha matt då? Jag vet inte. Tycker du att det lägger sig finare? Att det... Ja, på mig gör det det. För jag är... Yes. Det är lite jämnare och lite... Yes. Ja, jag fattar. Ja. Och speciellt när man är här i solen. Ja, man vill ju inte se ut som ett skrynkligt. Nej. Det är för att vi lever i den där liksom mörka, vi vill skina lite mer. Yes. Ja. I alla fall den här, Sen måste man ju ha snygga ögonbryn. Det är ju ett viktigt måste. Så den här pennan är jag jättenöjd med. Vad heter det här märket? Benefit. Yes. Och sen måste jag ge Idun en applåd. den Men där de hade ju kunnat ge mig en svart, så det måste jag be mamma. Det Exakt. tänkte jag inte ens på. Vem ger brun? Nej, men visst är det mörkbrun? Ser du under? Yes, jag såg precis det. Men jag tycker det är fint. Och det där är också att den är 38 grader eller någonting, va? Visst heter den något sånt? Ja. Yes. Så att den fäller inte. Den tvättas av i 38 Ja, det grader. är därför jag gillar den. Så det inte ligger här som prickar. exakt. Det var därför jag skaffade lösögonfransar. För att det la sig som... Så den där sitter oj, bättre. förlåt. Ja, nej, Ja. den där håller lite. Då fattar jag. Men kan man köpa Idun i Amerika, tror du? De har ju börjat. Alltså det är ju därför de är här så mycket. Yes. Ja, så det ska finnas att Ja, köpa det ska jag någonstans. fråga dem. Och sen då min fjärde grej. Det blir ju såklart läppstift. Läpppenna och Kylie Matte Lipstick är fantastiskt. Jättefin jag. färg. Så det var jag valde. Kul! Och jag ska ju då testa den här sprayen. Luktade ju skitgott. Var inte så hård. Fanns även gloss. Väldigt trevlig. Tar du med dig den hem då? Nu? Ja, jag kan. Ja, inte min såklart, men du går... Jo, alltså För jag jag tror inte du kommer ångra dig. Men då kan jag köpa den på Ulta typ. Yes. Ja? Yes. Eller köper man den till och med på, inte mat. Alltså så. Det ska vara en Nej, beauty shop. Ulta, ja. Ulta. Den här Dragon Blood. Jag har haft någon annan från Dragon Blood. Alltså i den serien. Yes. De har Sculpting Gel. Yes. Hydrate and Tone. De har jättebra saker på Det är ju någon masker L'Oreal. och sånt de har som är skitbra. Olika krämer. Men du, den här blev ju så spännande. Det är ju säkert olagligt i Sverige. Det är allt. Det är olagligt i Sverige, för jag brukar köpa det till min vän Malin. Ja. Och det finns inget bättre. Ja. Och du skulle kunna behöva det. Du ser det, eller hur? Så jag Nej, behöver lite skjuts. inte något elakt så. Men det kommer att göra de kommer att bli längre. Ja, jag har, mina fransar, de är så korta och raka. Alltså, jag vill Men ha du långa. har fransar och det du har kommer att bli längre. Ja. Så för dig är det perfekt. Ja, och det är det jag vill ha. Yes. Det är allt man Och, söker. och det här måste man liksom köpa på någon Dermalogica. Aha, det finns inte på ett Jo, CVS? vi har en nej, skojar du. Vi har en affär som heter Planet Beauty här. Och där kan du köpa det. Men jag tror du kan bara köpa 3 milliliter och det här är 5. Ja. Ja, det är 5. Så det kan faktiskt bli problem. Det kan bli ett litet problem för mig. Vi kan googla och kolla. Vi tar oss en liten googling. Ja. Du, tack snälla att vi fick komma hem till dig. Det har varit jättetrevligt. Tack själv. Och ta bort allt, eller om jag skröt någonting. För det är inte min... Det är inte din grej. Nej, it's not my thing. Jag tyckte det har varit så trevligt. Och så Detsamma. mysigt och gästvänligt. Yes. Ja, Yes. väldigt mysigt. Tack till alla er som har tittat. Ses vi snart igen. Hej då!